Det var ingen slump att jag var på taket en dag. Det är det jag gör. Får folk att hoppa? Ja, för folk att inte vill hoppa. De samlar rådet imorgon. Men han har inte gjort något. Our loyalty must lie with the soul, no matter how much we feel for the human. Är det du gör? Det hjälper folk att må bra. Ja, jag tycker jag lever.